Hej och välkommen till en ny video. Idag ska jag testa lite finsk godis som jag köpte när jag var i Finland. Ja, börja med den här. Tupla Maxi. Luktar det gott? Här ser det ut. Smaka. Jag kör 1-5, så säger jag 4. Ja, men jag måste ha en tugga till. En liten. Skurrar du munnen lite? En till tuppla. Double layer caramel. Den är väldigt god. Så nu. Också väldigt lik. Den var ännu godare. Det här är 5-5. Ser ni vad det står här? Om ni ser vad som står här, skriv i kommentarerna. Nu tar vi en här, typ susu. Den var inte likadan. De andra, jag tupplar. Vad det smakar nu, bryta upp så här. Hade inte den här. We'll be right back.
viktig också. Väldigt ont. Och skriv gärna i kommentarerna vad ni vill se för videos. Så kanske jag kan fixa det. Nu ska jag testa en chokladkaka. Tomis. Tydligen är Tomis. Vad köper du med mig igen? Mycket text här. Okej. Okay. Jag kan få läsa. Få en folie. Det här såg inte för en vanlig chokladkaka. Vad cool det såg ut. Nu bröt jag av en liten bit. Jag glömde ge betyg på förra, men den ger jag 4. Men det här ger jag 3,5. Det är någon annan sorts godis. Nu är det lite orange.
ser en stjärna. Kanske Mugby. Väldigt god. En typ bröd. Det finns lagis fast det smakar jag inte. Någon vet, undrar hur det finns smak. Den här ger jag 4,5. Vad är det då? Nu är det dags för att testa en dricka istället. För smaken. Smaka. Väldigt speciell smak. Nu märker jag att det är väldigt mörkt på den här sidan. Fixar vi. Så, lite bättre. Ingen aning vad det är för smak, men jag tror det ska stå här. Det står på finska, men jag kan inte det. Den ger jag 3 bara. Det var inte jättegod. Men ja. Jag tror det är allt. Men ja. Alla kan väl ta också och följa mig på Snapchat. Så får ni reda på saker lite snabbare. Ser ni? Och så kan ni väl ta och följa mig på Instagram. Det visar jag också. Först har vi här mitt vanliga privata konto. Sen har ni mitt humorkonto. Där lägger jag mycket roliga bilder. Och alla som ser det här kan väl gå in och följa så jag når 100 följare eller 90 typ. Jag är väldigt nära 90, jag har 88 följare. Så alla kan väl gå in och prenumerera. Nej, det heter följa. Följa mig på Instagram och Snapchat. Så blir jag glad. Men... ja. Och skriv i kommentarerna om ni ser vad som står här. Det. Och så om ni förstår vad som står så kan ni göra det också.
närmare mig. Så jag får, mer ljus. Vänta, ska jag bara kolla en sak. Aj. Fan nu. Nej, vart är P1? Men ja, jag vet inte vad mer jag ska säga. Ja. Skriv i kommentarerna vad ni vill se för videos. Vad som helst, så kanske jag gör det. Så, hej då!